skäl att döma ett derby? Det är det bästa som finns, tycker jag. Det är liksom... I Sverige är det höjdpunkten på hela året, tycker jag, när man dömer derbyn. Hur förbereder du dig inför ett derby? Det är egentligen samma, fast det blir lite mer... Det är nog ungefär som spelare, man taggar till lite mer liksom. Både mentalt och i förberedelser. Förberedelserna är samma egentligen, men man taggar nog till mer mentalt. Har man en lite högre nivå som domare också då? Ja, vi får inte prata nivåer kanske, men jag föredrar ju när man kan spela ett spel där det är ett tufft spel. Och så försöker man gripa in när det är fult och inte tufft. Så att jag vill gärna ha ett tufft spel, och det är klart att det är en högre nivå på det sättet i tänket, tror jag, i ett derby. Du har ju dömt lite internationella matcher här också. Hur står sig ett derby rent publikmässigt, tycker du? Det slår alla matcher i Europa, publikmässigt. De är ju fantastiska. Det finns några matcher man kan jämföra, men det är världsklass på publiken, tycker jag, i derbyna. Eller i många matcher i svensk fotboll. Är man så pass förberedd också på att det kommer bli sådana här rökbengaler och sånt, att man bara, vi går av tills det har slutat, eller? Ja, det finns inget annat att göra. Det är liksom, dels måste vi se på planen, och sen så måste säkerhetsfolket se vad som händer på läktaren. Så det är bara att vänta tills det har lättat. Det är inte svårt att ladda in för ett derby? Nej, det är inte svårt.